484 eller 1372. Vi har A där. Är skriv 241. 5. Med basen 10. Så har vi, skriver vi 10 här. Så har vi 2. Multiplicerar med det här är ental, tiotal, tusental i basen 10. Så 5 upp till 3. Och därmed 4 multiplicerar med 5 upp till 2. Nej, nu är jag fel nu igen. Vi ska sudda. Den var fel. Så har vi 2 upp till 100-tal. Ja, det är svåra 2. 1 och sen 1 multiplicerar med 5 upp till 0. Så har vi 25 multiplicerar med 2. Då har vi 50. Och därmed 20. Och därmed 1. Så har vi basen 10 har vi. Då har vi 71 med basen 10. Kan ta en annan penna. B. 26. 10. Ska basen 5. 5. Det som är viktigt är att vi har 5 gånger 5. Det är 5 upp till 2. Kan vi. Och det är 1. Och vi har 26. Det är bara 1 kvar. 5 upp till 1. Och där med 5 upp till 0. Så har vi multiplikation där. Så har vi 25 där redan där. Och det är bara 1 kvar. Därför är det 26 minus 25. Då har vi redan bara 1 kvar. Så här måste vara 0. Därför att vi kan inte ge 5. Vi har bara ett kvar. Och här är det, kommer det. Så har vi. Det här är vi intresserade är 1, 0, 1, 5. C kan vi titta. Vi ser C. 50, 10. Med basen 6. Vi har med basen 6. Så har vi 6. Provar vi 6. Upp till 1, det är 6. 6 upp till 2, det är 36. Så den högsta vi har är 6 upp till 2. Det måste vara 1 bara, därför att 6. 36 multiplicerar med 2 är redan 72. Så det är bara 1. Har vi 50, subtraherar med 36. Då har vi 14. Vi har 14 att del G, vi har 6 upp till 2 till 1. Vad blir det då? Om det är 1? Nej, det är 2. Därför att det här är 12. Så minus 12 där. Har vi 2 till. Har vi 2. Och det blir med 6 upp till 0. Det ska vara till 6. Då har vi 122 med basen 6. Ska titta på D. Säger det då. 50, 10. Ska vara basen 2. Så har vi 2. Och sen 2 upp till 2. 2 upp till 3. Det är 8. 2 upp till 4. Där det här nu är 4. 8, 16. 2 upp till 5. Det är 32. Jag tror det räcker där. Det nästa är 64. Så den första måste vara 2 upp till 5. Och därmed 2 upp till 4. Och därmed 2 upp till 3. Och därmed 2 upp till 2. Och därmed 2 upp till 1. Och därmed 2 upp till 0. Och det är basen 2. Så har vi det. Multiplika 100.
Där är addition, inte multiplikation. Multiplikation där, multiplicera där, multiplicera där. Okej, då har vi 2 upphöjt till 5. Kan vi bara använda 1 och 0, så har vi 1 där. Det är 32, så har vi 50. Så tar vi 32. Så har vi 8, 14. Så här är det här är 16. Då har vi 1 igen. Och 16. Då har vi bara 2 kvar. Och det måste vara det här är 0, därför det är 8. Det går inte. Och den har också måste vara 0, därför det är 4. Och det måste vara 1 där, därför att det är 2 vi behöver. Och sen 0 där. Som ni ser nu kanske, vi har 1. Det finns 1 där. Och 1 där. 1, 0, 0, 1, 0. 2. Basen 2.